1551 eller fråga 1 i problemlösningsstrategi. Per läser ett kapitel i en bok, står här. Det börjar på sidan 15 och slutar på sidan 38. Hur många sidor var det i detta kapitel? Vi måste förstå först frågan. Det första ni måste tänka är ni måste förstå. Och ni ska planera, genomföra, värdera. Så det börjar från 15. Så om vi tar, kanske om vi kommer förstå, vi måste börja från 15 och slutar i 38. Där har vi. Om vi tar 15 där då. Då har vi tagit, om vi tar hela 15 sidor, det betyder att vi har inte inkluderat 15. Så om vi adderar ett till, då har vi förstått vad det handlar om. Men om ni har bara tagit 38 minus 15, det betyder att ni har tagit bort även den 15:e sidan. Men om ni gör så här, 38 subtraherar ni 14, det betyder att ni har tagit bara till och med 14:e sidan, inte 15:e sidan. Så är det. Så har ni 24 sidor.